du till det. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Skräckpodden Vargtimmen med mig Thomas. Och med mig Lars. Vi har återigen slått oss ner i soffan och tänkte bjuda på en filmkväll. Något som vi har gjort tidigare med Candyman och Besökarna. Men vilken film ska vi se idag, Lars? Det är Vargtimmen av Ingmar Bergman från 1968. Och det här brukar räknas som Ingmar Bergmans enda skräckfilm. Just det. Och det är ju självklart den här filmen som vi har tagit vårt namn ifrån. Mm. Ska vi rulla igång den så får vi se vart vi hamnar någonstans. Vi gör väl det. Det är alltså ett kommentarspår i klassisk DVD-anda. Den som vill vara med på det här tåget, den ska vara medveten om att vi har en amerikansk release som börjar med det här rytande MGM-lejonet. Just det. Men vi ska försöka att beskriva vad vi ser här inledningsvis så att den som vill synka kan göra det. Nu kör vi. Det gör vi. Där har ni lejonet, så det kan ju vara så att man hittar den här utgåvan också och kan synka väldigt enkelt därför. Nu ser man förtexterna. Målaren Johan Borg försvann för några år sedan spårlös från sitt hem på ön Baltrum i den frisiska ögruppen. Där byter text. Hans hustru Alma lämnar mig sedermera Johans dagbok som hon funnit bland hans kvarlämnade papper. Där byter det. Det är denna dagbok samt Almas muntliga berättelser som ligger till grund för filmen. Intressant grepp det här med att börja filmen med att berätta vad som har hänt. Jag tänker genast på Motorsågsmassaken och kanske senare Blair Witch Project. Självklart. Alltså det finns ju någon sorts hyperrealistiskt anspråk här redan inledningsvis. Och här hör vi även ett, ja, det låter som ett filmteam som håller på att rigga med någonting. Mm. Och detta är till texterna på människorna som har varit med och gjort filmen. Och snart så kommer vi höra Ingmar Bergman själv säga någonting i stil med tystnad och tagning. Mm. Gissningsvis är detta till för att få publiken att haja till lite grann. Vi ska titta på en film och här bryter man den här filmiska överenskommelsen på något sätt. Mm. Och ger oss någon tillbakablick. Jag tänker lite på Franska nya vågen som kom igång på början av 60-talet. Där man höll på med just sådana där lite experimentella sätt att göra film. Dekonstruktion av filmmediet. Mm. Tagning, sa Bergman. Och så går tutan. Vad kallas en sån, tror du? Tagningstutan antagligen. Ja. Svensk filmindustri. Och där börjar själva berättelsen kan man säga. Mm. Har vi ett stillsamt foto på någon sorts äppelkorg i förgrunden. Och ut ur stugan kommer självaste Liv Ullmann. Ja. Med en liten kula på magen. Ja. Hon är ganska uppenbart gravid här. Mm. Och hon är väldigt duktig på att spela lite besvärad. Ja. Och lite tyngd av livet på något sätt. Det känns som att hon framförallt av Bergman då, men även av andra regissörer nästan lite grann typecastas. Ja. Som den här, lite stillatigande, missnöjda, halvunga kvinnan. Mm. Mitt i familjebildandet. Mm. Och här sitter hon och pratar norska, ska vi tillägga. Mm. Det har ju inte alltid gjort i Bergmans filmer. Hon tittar också in i kameran och pratar liksom till oss i publiken på något sätt. Mm. Ska inte säga found footage, men kanske lite. Alltså det finns ju den här estetiken av att man gör någonting annat med bild och ljud än att försöka visa någonting som inte låtsas om att det är en påhittad berättelse. Nej. Här är det istället olika grepp för att skapa en lite dokumentär känsla. Vi har ju det här studioslammaret i början. Och så hennes samtal här med den som tittar. Mm. Och om man ska vrida och vända lite grann på det faktum att hon är gravid här i verkligheten. Så är det också någonting som får filmen och
verkligheten lite grann flyta samman. Precis. Alltså hon är gravid på riktigt här, ska vi tillägga då, med Bergman själv. Mm. Och vilket barn i ordningen det är väl nästan ingen som vet förutom han själv eventuellt. Men det är ju då Linn Ullmann, sedermera författare, som väl föddes senare. Hon föddes 1966 när filmen spelades in. Ja. Det jag såg en dokumentär om den här filmen och då visade sig att vissa scener har hon faktiskt en kudde. Istället för Malin. Ja, okej, okay, ja, jag fattar. För de höll på att spela in så länge. Ja, nej, jag satt här och funderade på vilket år hon föddes. Det är klart att hon föddes senare. Det hade varit otänkbart om författaren Linn Ullmann inte hade fötts. Men så är det ju då. Ja. Och den här filmen arbetar ju Bergman då med lite nästan parallellt med filmen Persona som gavs ut tidigare, men jag tror att han påbörjade manusarbetet med Varje timmen redan 1964 eller liknande. Ja, jag tror det, ja. Mm. Och då hette den väl Människoätarna vid något tillfälle. Och jag tror att det var delar av det manuset som blev Persona också. Och sen en omarbetning av det människoätade manuset som blev Varje timme. Ja, okej. Okay. Ja. Och de här två filmerna, de har väl vissa beröringspunkter. Alltså Persona och Varje timmen. Och vi behöver inte gå in i det nu, för vi har inte ens kommit in i berättelsen ordentligt. Men mental upplösning kan vi väl slänga ut som någon slags övergripande parasollidé här. Ja, just. Och det som Liv Ullmans karaktär Alma gör här då, det är att hon i en sorts återblick berättar om någonting besvärligt som har hänt. Mm. Om konstnären Johan, som det stod om tidigare. Mm. Och man får känslan av att nu bjuds publiken in i tillbakablicken i filmen på något sätt. Ja, jo, men det är ju så man tolkar den där svarttoningen och sen att personen som hon har pratat om kommer in i bild där. Mm. Stående i en gammaldags båt. Ja, den är verkligen gammaldags. Max von Sydow spelar denna konstnären Johan. Vad tycker du om Max Sydow? Max... Jag tycker om Max von Sydow. Ja, det är en sån där skådis som jag har en djupt rotad respekt för. Jag vet inte om han har gjort någonting riktigt... Han kan ha gjort dåliga filmer, men han har aldrig varit dålig. Nej. Men på tal om att Liv Ullmann är kanske typecastad så känns det lite som att han har en viss stil också med sin domderande röst och sina nästan 2 meter långa kropp på något sätt. Han är, det är lite Father Merrin i den här Johan också. Ja, det kanske finns lite grann av honom i den här rollen. Alltså, vi skräckfantaster känner ju framförallt igen Max von Sydow från Exorcisten från 1973. Där han ser väldigt mycket äldre ut än vad han gör här. Och nu är den inspelad några år senare. Men han är väl också ganska uppmakad i den filmen för att se ut som en gammal farbror. Ja, det har varit lite av ett huvudbry där för mig. För han spelar ju så bra gammal. Där visar han ju också någon slags karaktärsskådespeleri. Mm. Han spelar ju gammal, han är inte så gammal som han ser ut. Men jag såg några bakom kulisset bilder från inspelningen till Exorcisten och såg man att det var ganska gedigen sminkning på honom för att få honom att se gammal ut. Ja, så då fick jag klarhet i det. Nu backar båten ut här och de har lastat av sina grejer, paret. Och man förstår att de är lite utlämnade här till vildmarken. Mm. Det är karg miljö här och backigt och stenigt. Lite uppförsbacke i relationen kanske. Man uppförsbacke, ser ja precis. Ja, alltså den här första scenen är inspelad där i Hovs hallar i Halland då. Det är väl västra delen av Hallandsåsen som störtar ner i havet där. Och det är ju även location för det sjunde inseglet från 1957, tror jag. Ja, det vågar jag inte. Tidigare film i alla fall. Ja. Som väl kanske inte delar så jättemånga likheter med Varje timmen. Skulle väl möjligtvis vara det här återkommande temat av tvivel som man kommer se i den här filmen också. Ja, just det. Alltså Antonius Block i Det sjunde inseglet, han tvivlar ju på sig själv och tvivlar på sin tro på Gud. Och de här karaktärerna kommer också på olika sätt börja tvivla på det ena eller andra under berättelsens gång. Mm. Har du varit vid Hovs hallar? Inte vad jag vet. Däremot så vet jag att vi har semestrat lite grann med fokus på Hallandsåsen när jag var liten. Mm, det är inte långt därifrån så att säga. Det skulle kunna vara intressant att besöka. Mm. Det ser väldigt fint ut.
Nu är det en scen där det här paret som det handlar om är glada och lite kramiga. Och konstnären vill måla av då sin Alma. Mm. Jag tänker att det här är en scen som Bergman förstår att han måste ha med för att vi i publiken ska lära oss att det här förhållandet är någonting. Det bottnar i någon form av kärlek. Mm. Men det här är generellt sånt som Bergman inte lägger så mycket vikt vid. Det lyckliga förhållandet, så att säga. Ja, just det. Men här etableras det i en liten scen bara egentligen. Ja. Att de har någonting, de har en connection. För det kommer de inte ha under speciellt stora delar av övriga filmen. Nej. Det här förhållandet, vi kan ju spoilera nu då, att det här kommer fallera under de 1,20 vi har kvar. Jag vill säga att det kommer prövas i alla fall. Det kommer prövas, definitivt. Nu är det scenbyte och Alma hänger tvätt. Jag tänkte vi skulle säga någonting om vad vi själva har för erfarenhet av att måla av flickvänner. Jag vet inte om vi hinner det här innan det börjar hända göttiga grejer. Ja, vi kan ju nästan slippa det här på att säga. Ja. Det har aldrig gått speciellt bra för mig. Nej. Har du lyckats någon gång? Nej, däremot har jag misslyckats en gång efter ett gräl med en tjej som jag då inte är ihop med längre. Mm. Men det blev lite så här Titanic-stämning och väldigt kärleksfullt. Mm. Och så la hon sig i sängen och satte sig och målade av henne. Det kan vara en funktion i sig på något sätt. Det behöver inte bli en väldigt fin målning, utan det kan ju bli... Ja, hon kanske bara ville bli sedd. Ja, det blir man verkligen. Mm. Nu så ska vi säga att den här konstnären Johan helt plötsligt börjar bete sig mycket mer svårmodigt. Och han tycks besvärad och har slutat le. Vi kan konstatera att de här humörsvängningarna har speglats av soliga dagsljuset i trädgården. Glatt humör. Tvåsamhet som fungerar. Och nu är det mörker och dunkel här inne i stugan. Och Johan häller upp en stadig sup där, va? Ja, det måste det ha varit. Eller är det någon sorts tranbärstycke? Nej, det där var en spritflaska. Ja. Alkoholflaska i alla fall. Mm. Alma sitter i förgrunden och syr. Och hon är väldigt skicklig på detta. Hon är nästan för bra för att man ska tro att hon skådespelar. Den här Alma, hon är ju besvärad av hans humör. Hon påverkas av honom. Mm. Hans svårmod. Och nu kommer en skräckfilmscen som är helt fantastisk. Just det. Berätta. Ja, det här handlar ju då om att vi kan nästan lyssna. Ja, lyssna på det här. Jag ryser varje gång det här. Ansiktet följer med, förstår jag. Det är den värsta av dem. Jag kallar honom Fågelmannen. Jag vet inte om det är en verklig näbb eller om det bara är en mask. Han är så egendomligt snabb. Så den har bara släckt med Papageno i Trollflöjt. Och det som Johan gör är att han visar upp olika skisser han har gjort, eller teckningar av massa ruggiga figurer. Här är de bara. Alltså han visar någonting som de säkert har pratat om på något sätt. Och inga av de här bilderna visas ju för oss. Nej. Så det blir något väldigt kittlande i deras reaktioner och hans driv att visa de här. Och Alma ser ju måttligt imponerad ut här. Hon har nog hört det här tjatet förut. Mm. Kanske har hon inte sett bilderna, men det är någonting djupt sittande som skaver. Jag får lite vibbar av cenobiterna i Hellraiser. De här... olika monstertyperna. Ja, just det. Här är de. Så där är han. Så där ser hon ut. Och den här är nog värst av alla. Ja, precis. Men, och det är ju väldigt häftigt att få Bergmans take på den grejen. Mm. Det är Fågelmannen, steklarna, järnkvinnorna. Alltså det är ganska... Det är inga monster man riktigt har hört talas om tidigare direkt. Nej, för en utländsk publik så klingar det nog egendomligt skandinaviskt. Ja. Det är ingenting som vi känner igen från folktron, men det finns ju ändå det här specifikt namngivna, alltså Fågelmannen, ungefär som Skogsrået. Han är så egendomligt snabb. Mm. Nej, det låter som en lurig typ.
Och det återstår väl att se ifall vi stöter på den här figuren under filmens gång. Jag vet inte om vi sa det, men tidigare arbetstitlar för den här filmen är Människoätarna och Demonerna. Och den som kan sin Bergman lite grann, det kan ju varken du eller jag. Men det här med demoner, det är så här standardbegrepp i någon sorts Bergman-terminologi. Ja. Alltså hans ångest. De inre demonerna är inte några demoner från helvetet i den meningen riktigt. Nej, inte vad vi vet. Nej, det är möjligt att det finns en koppling där, men det är inte så tydligt i Bergmans filmer. Mm. Frågan är om inte demonerna är en ännu hårdare titel än Varje timmen. Ja, den är dels hårdare men den är också kanske lite tydligare. Mm. Kanske lite för tydlig om man får, vad ska jag försöka säga det. Ja. Och Varje timmen är ju också den bättre titeln skulle jag vilja hävda. Ja, jo men visst. Det är ju dumt av oss att säga något annat. Givetvis är det en fin titel. Men jag menar bara, alltså, det hade varit ganska avancerat 1968 om det kom en svartvit Bergman-film som hette Demonerna eller Människoätarna. Det är lite annat drag i de titlarna. Ja, det är det verkligen. Som kanske talar lite mer om för den som har tänkt att se filmen då, vad det rör sig om för genre eventuellt. Ja, den här svenska ångesten, den bara fortgår här i deras lilla stuga. Ja, här är någon scen nu som har varit där Johan har visat för sin kvinna hur lång en minut är. Mm. Sur på minuten också. Den är, den är inte slut än. Sitter han och tar tiden så här, så är det tickande klocka och tystnad. Det är sånt där som man minns från Varanteatern och sådana där de hade psyk-tv eller vad det var. Det känns som att de har baserat det på sådana här, så här den svenska svårmodet. Just det. Jag vet inte om den skröna, men jag har hört att det var någon filmfestival, något sydamerikanskt land en gång som hade utannonserats som att, ja, en festival med svensk film. Och redan efter första visningen så var ju folk skitsura. Och bara, det här är inte det som vi kallar för svensk film. För de har tänkt att det skulle vara en sorts porrbio då. Jaha, i Dagarna 7. Ja. Vet ej om det stämmer. Men det här var ju länge, alltså den bilden som människor i många andra länder hade av Sverige och liksom svensk konst. Ja. Det var ju Ingmar Bergman som kanske nådde ut allra mest där under 50, 60, 70-talet. Så bilden av Sverige var ganska mörk och ganska negativ. Ja. Fast eventuellt på ett härligt sätt då. Ungefär som de här Nordic Noir-deckarna i våra dagar. Ja. Så det har, kan inte jag säga det filmtekniska, men inte på något sätt säger han väl någon slags pionjär också i hur han gör sina filmer, Bergman. Alltså jag vet inte, men har du tillfört filmhistorien någonting signifikant? Ja, jo, men det får man väl utgå från, annars hade den inte blivit så stor som den blivit. Sen kan det också vara så att alltså det finns lite olika konstnärer i Sverige som är allra mest världsberömda då i Sverige. Men Bergman, han har ju såklart hög status i hela världen. Ja, men ska vi fokusera på filmen lite? Vi gör väl det. Alltså, nu kommer ju filmens andra mycket goda skräckscen här. Det är rätt tjockt om sådana första 20 minuterna. Ja. Vi kan väl höja på lite grann och lyssna. Du ska säga också, om jag hinner det nu, den kommer i dagsljus och man, den här nattliga tyngden och svårmålet har släppt lite och man tänker att det är sol och dag igen och nu ska väl inget konstigt kunna hända. Men Alma ute i trädgården vänder sig om och där står en kvinna i vitt. Känner vi min hand nu? Fingrarna? Vådrorna under huden? Ja, men min ålder har man ju lite kalla händer. Jag är ju i alla fall 216 år. Nej, vad är det jag säger? 76 minuter. Mycket, mycket bra. Ja, jag vet inte varför man gillar det så mycket, men det är... Ja... Det finns ju så mycket i den här scenen. Jag tänker på The Woman in Black. Ja. Den här välklädda kvinnan i en miljö där hon inte borde vara. Nej.
Här är kvinnan vitklädd då. Och sen det här som vi pratade om, att man bryter reciprocitetsprincipen. Man beter sig socialt lite konstigt. Mm. Och det kanske också stärks då av att hon säger att hon är 216 år. Och ja, sen, det är ju hög grad konstigt. Ja, och sen rätta sig. Och sen den här nyckelsägningen att jag är inte farlig. Mm. Det vet vi att så säger bara människor som är farliga. Och nu går hon iväg och viftar bort någon osynlig kollega där. För att säga, ja. Nej, säger hon och viftar. Men hon informerar också Alma om att konstnär Johan har en dagbok under sängen. Och mm. säger att gå och läs den. Nästan lite så här peka och klicka äventyrsspel ja. Över det här scenariot. Mm. Man ja, får en ledtråd att ja, men inne i stugan så ligger någonting som är en ledtråd för att komma vidare. Mm. Och det kommer en typ som dyker upp lite passande då på något sätt för att driva handlingen. Men så tänker vi, jag vet inte, man kan tänka sig att hon har fått spöke eller är det Almas inre eller är det en viktig, viktig person eller sådär. Där etableras något lite mystiskt. Ja, och det är väl egentligen den första sån grejen i den här filmen som ställer mer frågor till lyssnaren än vad den ger. Eller, lyssnare handlar inte om. Ställer mer frågor till tittaren. Just det. Än vad den kanske svarar på de frågor som tittaren har under det att man tittar på filmen. Mm. Och det är ganska mycket sånt i den här varje timmen. Det ska vi inte försöka hymla bort. Det finns ett ganska stort tolkningsutrymme. Och mm. man kan säga att det bara växer under större delen av filmen. Kanske att det smalnar av mot slutet. Men det är ändå något av en fest för filmstudenten. Mm, det kan att sätta sig ner med anteckningsblock i 5 veckor och skriva en B-uppsats om det här. Ja. Mm. Alma plockar fram dagboken nu och lite skyldig känner hon sig nog när hon börjar läsa. Och då är det Johans röst som läser upp vad han skrivit. Så en klipp till honom. Mm. Så här skulle man kunna föreställa sig att det är någon tillbakablick då till det som faktiskt står i dagboken. Att hon läser fram de här scenerna som, ja. Som nu kommer med Johan då i centrum. Ja, det är också en sån där sak som det är svårt att säga. Och det kanske inte gör så mycket att man inte kan vara säker. Nej. Det kanske snarare adderar någonting att man inte riktigt vet vad det är vi ser här. Så är det. Det här kan ju också utspela sig parallellt med att hon sitter och ja, smygläser allt mer om Johans liv och tankar. Mm. Erland Josefsson gör entré som öägare mm. vid namn Baron von Merkens. Han säger att han äger slottet och han är ett stort beundrare av konstnären Johan och bjuder in honom på en lättare familjemiddag. Mm. Och artigheterna här är ju nästan orimliga. Alltså, Erland Josefsson har väl gjort sina 10 000 timmar teater och skådespelare. Ja. Erland Josefsson sa också i en dokumentär om den här filmen att han tyckte det var väldigt tydligt att det var teaterskådespelare med. Mm. Och att det var en tillgång för filmen för att det här överspelet fyller en funktion. Okay. Det var ganska intressant att höra en skådis från den tiden säga det själv. Jag har ju tenderat att raljera kring det lite grann. Att ja, det är minsann teaterskådisar, det ser man ju. Ja, men nu har det alltså Erland Josefsson själv reflekterat över det 68 och sagt att ja, men det fyller nog en funktion att tack vare att vi är teaterskådisar så kan vi ta ut svängarna lite extra och ja. Vi kan återkomma till det lite sen när svängarna tas ut så att säga. Ja, just det, för det är någonting som händer senare i filmen. Alltså, jag vet inte riktigt vad jag tycker om det här med teaterskådespeleri. Alltså, alla vet vad man menar. Det är väldigt artikulerat och stadigt för att även de på bakre raden ska höra klart och tydligt och så vidare. Ja. Och det bidrar ju ofta till en lite svagare realism i en film. Och det skulle jag säga att Liv Ullmann står för den realismen här på något sätt. Hon känns ju lite mer när hon pratar om sitt eget skådespeleri som lite method acting. Eller hon gör ju sak av att känna de här känslorna. Hon är helt trygg framför kameran för att hon vet att det kommer bli bra för att jag känner att jag är så pass ärlig som är de här känslorna. Ja. Och det är den känslan man får lite av henne. Mm. Man tror ju att det är Liv Ullmann man ser. Då måste man komma ihåg att hon spelar en roll och gör det så pass övertygande så vi gå på det så att säga. Ja.
Nu sitter Johan här och grubblar efter den här middagsinbjudan som man kanske inte är superpeppad på. Och in i bild kommer en annan vitklädd kvinna. Mm. Och det är inte den här 216-åringen, utan det här är en betydligt yngre blondin då. Som börjar med att dra ner klänningsärmen lite grann och visa ett blåmärke på sitt bröst. Mm. Mm. Och prata med Johan om att kommer du inte ihåg när det här hände i princip? Mm. Och vi får känslan av att de här har ju setts förut då. Vi får känslan av att han minns mycket väl. Mm. Mm. Men han är väldigt passiv pjäs här. Han säger inget och vi ser aldrig Johan. Han är liksom i förgrunden med ryggen mot oss. Och hans reaktioner vet vi ingenting om riktigt, hur han ser på saken här. Nej. Alltså om man ställer de här två scenerna mot varandra. Den här där Alma träffar en främmande kvinna i trädgården. Och den här där Johan träffar en allt annat än främmande kvinna vid stranden. Så det är som att de lite grann exponerar två stycken karaktärer som verkar ha någonting med varandra att göra. Mm. Alltså det är två stycken olika kvinnotyper. Det är en gammal gumma och så är det en ung sexig kvinna. Mm. Men båda är då helt klädda i vitt. Och det är ju frestande att uppfatta det som något meningsfullt. Ja, verkligen. Och sen det här sättet att de är ute på en mer eller mindre öde och det dyker upp folk på det här sättet. Så det gör ju någonting också att man tänker att det här är... De har en koppling. Mm. Så vad den kopplingen är, det kanske inte så att trösta in sig. Och vi har en känsla av nu att det där är någonting som man kommer vilja säga massa gånger under de här 1:27 som filmen pågår, men... Ja, på tal om Erland Josefsson där som var i bild för några minuter sedan så har han också sagt att det här är en film som känns som den är full av symboler. Mm. Men jag, alltså Erland Josefsson då, är osäker på om det verkligen ska uppfattas symboliskt. Mm. Jag tror till och med han sa det att det är en väldigt rak berättelse. Mm. Väldigt tydlig. Mm. Jag håller inte helt med om det. Nej. Det är inte svintydligt allting. Men om man ska ta ut någon tydlighet så kan man säga att det är en film i Bergmansk stil om en relation. Alltså det är det man tittar på här egentligen. Ja. Sen kommer de här karaktärerna in och, men de påverkar relationen i första hand. Så det är en väldigt Bergmansk film på det sättet. Ja. Vi har liksom inte gått ifrån det typiska. Nu kommer väldigt besynnerlig, nästan farsartad scen här när Johan stressat går hemåt och en man som kallar sig för kurator med händerna på ryggen, stressar efter och tjatar något så alldeles. Och Johan svarar inte på tilltal överhuvudtaget. Han tyckte det var aktuellt. Man får känna att han vill inte lyssna på vad den här personen har att säga. Nej. Alltså ytterligare en person som bara då dyker upp på den här platsen där man väl minst av allt förväntar sig att stöta på främlingar. Mm. Och om man då ska se de här personerna som att de står för någonting, alltså den här kvinnan i vitt och den här kuratorn, så skulle man ju möjligtvis kunna höll på att säga läsa dem som, men man kan ju snarare tolka dem som, alltså två olika sidor av Johans person då, den driftstyrda sidan som träffar på en snygg, härlig kvinna med ganska lite kläder. Och så här, den här rationella då, kuratorn på något sätt som ska... Ja, något förnuft eller något överjag. Eller? Jag skulle tillägga det att den scenen avslutades med att Johan gav kuratorn en rejäl lavett och skrek håll käften. Ja. I så fall skulle det vara ganska intressant för den tolkningen då, att han vill inte ha förnuftet eller det rationella tänkandet. Det är inte det som ska driva konstnären, så att säga. Han vill dansa. Ja. Mm. Och på tal om kontraster så blir det en ganska fyrkantig kontrast här när han kommer hem från det här mötet med den vitklädda kvinnan och det spökande förnuftet, eller vad man ska kalla den här kuratorn, och sätter sig ner för att äta ihop med Alma. Och det här känns då som en fruktansvärt tråkig situation i bådas liv.
Ja, och den förstärks så småningom här av att de pratar pengar. Mm. Typiskt tråkig sak. Och det är sånt man skulle, som Johan här tydligt då, vill bli av med så snabbt som möjligt. För Alma säger, jag skulle behöva lite pengar för jag ska köpa någonting. Och han, så snabbt som möjligt, slänger upp lite pengar på bordet. Mm. Klassiska könsroller på det sättet, kan vi tillägga. Och ja. Mannen med pengarna. Men Alma vill göra tydligt att hon inte fuskar utan ska visa sina räkenskaper här. Ja. För att förstärka den här liksom, torra relationsaspekten. Och framförallt för att torgföra någon typ av maximal, nästan överdriven öppenhet i relationen. Ja, just det. Att ja, nu får jag pengar av dig och det kommer jag handla mat för. Men jag vill också att du ska veta liksom, på öret vad de här pengarna har gått till. Så ja. Det inte kan uppstå några hemligheter mellan oss eller några ojämnheter i vårt förtroende. Ja, just det. Och han är väl kanske då mindre intresserad av den typen av transparens i relationen. Ja. Han äter tyst sin gröt och tuggar sin usla macka. Ja, han gör ingen ansats att lyssna sådär. Eller han visar inte det på något sätt att han lyssnar riktigt. Utan han ser nästan ut att tänka på något annat. Mm. Alltså, Bergman har själv ibland nedvärderat den här filmen varje timmen. Och i en bok som heter Bilder, som är alltså Ingmar Bergmans film i en massa läckra stillbilder, okay, med kortfattade kommentarer av honom, uh-huh, så nämner han att det är antagligen därför att den så berört, nej vänta, nu läser jag fel här, jag har på citat på papper, att han har ofta nedvärderat varje timme, antagligen därför att den berört så undanträngda sidor av honom själv. Ja. Det är alltså Bergmans egna ord. Man kan ju då fundera på vad det är för sidor hos honom själv som den här filmen berör, mm, som gör att han får ett behov av att distansera sig från den. Mm. Ja, det kan väl vara som med den här, alltså konstnärs, den plågade konstnären. I den karaktären finns naturligtvis Bergman. Det har vi en Bergman-grej. Men att han ältar och vänder och vrider på de här sakerna. Ibland kanske man kommer lite för nära någonting och sådär. Han kanske lyckas vända på någon sten som man nästan vill vända tillbaka så småningom. Ja. Och det är väl ett gissel ifall man är en skapande människa som i mycket utgår ifrån sina egna uppriktiga funderingar kring liksom livet och döden och meningen med allting. Mm. Rätt vad det är så har man sagt för mycket och då kanske man vill lägga locket på. Man kan också tänka sig att Bergman syftar på hans relation till kvinnor. Alltså till exempel till Liv Ullmann då, som han under den här inspelningen hade en risig relation till. Så de var ju gravida då tillsammans, men bodde till exempel i olika länder. Hon bodde ju i Oslo och han bodde i Stockholm. Sen kan det vara andra saker som dyker upp i den här filmen som också är stenar han inte vill vända på jorden. Ja, nej, precis. Men usch, tänk dig den relationen alltså, och vara den typen av, alltså Bergman som ältar sånt där hela tiden och så göra film och styra sin flickvän då som karaktär. Alltså det måste ju vara speciella relationer, föreställer jag mig. Ja. Kanske krävande. Troligtvis. Han var väl gift 5 gånger och otrogen minst 50 gånger. Jag vet inte, men man har väl fått lite den bilden. Det är ren hörsägen, ja, men det är liksom sagan om Bergman i ett nötskal. De är på fest nu hos familjen och de här karaktärerna i slottet har presenterat sig. En samling mycket konstiga människor. Socialt väldigt offensiva. Mm. Och här ska vi ryckas med av ett nästan outhärdligt sorl. Mm. De tjatar och pratar om allt möjligt i mun på varandra. Och konstnär Johan och Alma sitter och står ut mer eller mindre. Ja. Och det är väl helt enkelt en situation där två stycken ganska introverta människor hamnar runt matbordet med en samling, alltså extroverta människor. Mm. Och ja, det är väl någonting som både du och jag kan relatera till. Ja, och den känslan man kan känna att man får i sådana situationer är väldigt väl skildrad här. Mm. Kameran rör sig snabbt mellan olika ansikten och fokus på vad de säger kommer till där kameran hamnar på något sätt och sen går vidare bort. Så det känns som att det är svårt att tolka ut speciellt mycket här, utan det är, poängen är att det sårlas och snackas i mun på varandra. Ja,
Det är någon sorts brus. Och jag tror att det var lite här jag skulle säga som Ellen Josefsson menade på att det var bra att det var teaterskådisar. Okay. För det här är de ju väldigt socialt awkward på något sätt. Ja. Alltså de är ju lite off och det stärks nog av det här, de här lite överdrivna sättet att prata. Och nu för Johan, hans bordsdam, hon för på talen här, Veronica Fåglar, nämner henne vid namn. Mm. En extraordinärt vacker kvinna. Och det vill inte han prata om alls, utan han tar en sup till och håller käft. Och Fåglar är ju ett namn som Ingmar Bergman har använt sig av tidigare. Mm. Inte minst då i Persona. Men så har väl även Max von Sydow spelat en karaktär som heter Fågler i en film, tror jag. Ja, så är det. Den filmen heter The Magician på engelska. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad den heter på svenska. Nej. Vi har det uppskrivet här någonstans, men frågan om man börjar orka titta. Nej, men det spelar ingen roll. Även jag ser det här. Ansiktet från 1958. Ja, okej. Okay. Där heter von Sydows karaktär Fågler. Och den här typen av referenser till andra verk av samma författare fast när det rör sig om helt olika berättelser. Mm. Det är en ganska spännande sak för alltså Bergman-fantasten att förhålla sig till. Ja, verkligen. Men man tycker ju om det greppet fast det kan vara lite svårt att förklara varför. Ja, man skulle ju önska att det fanns vissa karaktärsdrag hos de här karaktärerna som heter Fåglar genom de här olika filmerna, genom de här åren. Mm. Att man kunde på något sätt hitta en röd tråd genom hela Bergmans karriär där. Man skulle vilja rita en tankekarta över hela Fårö där allt det här lirar mot varandra. Ja, vi kan ju tyvärr inte göra det just nu då, men nej. Uppmanar er lyssnare att alltså om ni har något på Fåglar så mejla varitmanpodcast@gmail.com. Bra. Den här middagsbjudningen tar de vidare in i någon slags salong där de ska bjuda på dockteater. Mm. Inte minst den här herren i huset. Som väl är ganska lik Bela Lugosi. Alltså vampyrstypen. Vissa tolkningar av den här filmen gör ju gällande att det, har, alltså, att det är en vampyrfilm helt enkelt. Ja, det finns ett vampyrmotiv här. Ja. Man får ju kolla ganska noga för att få syn på det. Och sen springa med man kan få ihop om man ska tolka det så. Verkligen. Det finns nog en sån där film som du sa innan att ja, det finns ju mycket som helst att tolka ut. Det finns säkert böcker om den här filmen. Ja, men det gör det alldeles säkert. Och det finns lite olika sådana här saker som olika forskare då har tagit fasta på. Och vampyrtemat är en sån sak. Och vi kan väl hålla på den andra grejen som brukar stötas och blötas. Ja. Vi till varje timme när vi kommer dit. Men nu kommer ett lite, vad ska man säga, surrealistiskt. Nej, det kanske är fel ord, men ett en orimlig scen. En orimlig scen, ja. För den här dockteatern då, med stearinljusens lågor i förgrunden och sen den här dockscenen i fokus. Och där kommer in en riktig människa som är liten. Och över står den här vampyrlika grevetypen då. Mm. Och alla tittar andäktigt på hans föreställning. Ja, men de är verkligen imponerade. Här kanske man kan lyfta in klassbegreppet också lite grann. Ja, det här, så är det ju. Det finns ju förhållstil här. Alltså, både Johan och Alma är ganska enkla och oerfarna människor. Mm. Medan de här storfräsarna på det här godset och på middag, de känns som någon sorts bildad över medelklass eller till och med överklass. Mm. Den där. Men det är bilden. Ja, det är fruktansvärt snyggt. Skuggan som går över munnen så nästan blir en så här Heath Ledgers Jokern smile över hela facet. Mm. Och Alma-karaktären verkar också trollbunden av det här stycket för hon tittar. Den enda som inte tittar är konstnären Johan. Han står och blundar. Mm. Antagligen mest för att han är så packad efter alla snapsar han har tagit. Mm. Jag kan ju nämna att den här musiken vi hörde under dockteatern, det är O evige natt ur Trollflöjten av Mozart. Mm. Bergman var väl en stor fantast av klassisk musik. Och ofta finns det ju klassiska stycken invävda i hans filmer. Och här var det ju alltså ett exempel på sån här intradiegetisk musik.
Alltså musiken sätter dels stämningen, men den är också en del av berättelsen, för att den är del av skeendet, alltså del av den här dockteatern i det här fallet. Mm. Och nu ska han greven mansplaina fortsättningen på den där, på det här stycket. Mm. Eller den operan. Man kan säga att det här är den tydligaste referensen till ett annat verk i den här vargtimmen. Ja. Och vad man ska göra med den referensen, det är inte lätt att veta, men man kan väl bara låta det... Ja, men det skulle kunna ha att göra med den här högkulturella, finkulturen och överklassens alltså, intressesfär på något sätt. Ja, just det, det säger som, någonting om dem. Ja, att de... Det här kan vi, det här gillar vi. För det blir ju ett tal här nu om konstnärskapet. Och vad det helst ska vara på något sätt. Just det. Och här kan man då tänka sig att Johan har någonting att säga om den saken. För de är ju egentligen inne och tassar på hans revir här. Och nu ursäktar han sig och ja, det här talar ju... ut. Vi kan väl ösa på lite grann. Här hör man ju Bergmans röst, högst sannolikt. Mm. Helt och hållet utan egen förskyllan har jag blivit utpekad som någonting särskilt. En kalv med fem ben, monstrum. Jag har aldrig kämpat för den positionen. Jag kämpar inte heller för att få behålla den. Men för all del... Jag har nog känt storhetsgalenskapen fläkta mig om pannan, men jag tror mig vara immun. Jag behöver bara för ett ögonblick betänka konstens ringa betydelse i människornas värld för att bli avkylda. Det hindrar inte att från ett konstord... De ska liksom friskriva sig från allt det här högtravande konstnärskapet och den särskilda ställningen han har fått. Mm. Och blir... Och då får han sån cred för det här från alla grevskapet som ska... Alltså han kommer inte ifrån det där, för att han blir ändå särställd som konstnär bara för att han säger det också. Mm. Ja, de blir ju helt klart förtjusta här. Mm. Och de här människorna, alltså de är ju olustiga och märkliga här. Man får en känsla av att de enda som egentligen är någonting man själv skulle vilja umgås med, det är väl Johan och Alma eventuellt. Mm. Ja, men, och det är en av de äldre kvinnorna som börjar tafsa han i ansiktet och liksom nästan pussar på honom, och Johan ganska bryskt puttar bort henne så här. Ja. Och alla skrattar bara, så det är väldigt socialt obehagligt på det sättet. Ja. Men nu går ni inte från det. Nu pratar de om ett slott här som, ja, där de såklart nyss var. De är ute och promenerar. Det här slottet får inte se i bild. Nej. Utan det är lite bortdribblat, så det står väl kort sagt inget slott där i hos alla, utan det får imponera på skådespelarna lite grann utanför bild. Ja. Nu börjar en av personerna prata om det här mötet med Johan, och det är den här kuratorn då. Ja. Så nu förbyts umgänge till ja, någonting mer pressande och olustigt för Johan. Att bli påkommen med den här lavetten han delar ut där frikostigt på stranden. Och kopplingen på någonting på något sätt görs från att var det en fantasi eller händer det eller inte och så vidare. Det blir på något sätt klart att de här har setts förut då. Mm. Den här filmen fick lite blandat mottagande när den kom. Alltså det var inte stående ovationer från kritikerkåren. Carl-Henrik Svenstedt i Svenska Dagbladet skrev bland annat så här: det som gör vargtimmen stum och oåtkomlig är Bergmans auktoritära utbassinering av sitt budskap. Filmen öppnar sig aldrig för åskådaren, diskuterar aldrig sig själv och tillåter följaktligen inte heller någon diskussion med mottagaren. Det tycker jag är ett så fullständigt struntprat. Det var verkligen nonsens. Han skulle friskriva sig från sin egen... Nej, men jag undrar om vi har sett samma film. Mm. Om man närgranskar lite grann. Alltså, det är ju överhuvudtaget inte en utbassonering av ett budskap här. Det budskapet är ju högst grad otydligt. Mm.
Och om det är någonting som den här filmen gör så är att den diskuterar sig själv och låter mottagaren gå i diskussion med filmen. Mm. Det är en... Det är en ovanligt tolkningsbar film, ska jag säga. Kanske även med Bergman mått mätt. Ja, absolut. Den har ju det här öppna och dubbla som vi brukar göra reklam för med skräckfilmer vi tycker om. Mm. Det finns ju här. Så den här Carl-Henrik Svenstedt. Och, ja. Nej, det lät inte som ingen det. Särskilt skarp kritiker. Nej, det känns inte som. Vad tror du hans favoritfilm var? Ska jag tänka så att det är från den tiden lite grann också? Så. Ja, men ja. 1968 tycker man det här. Vad tycker man då är bra? Men då gillar man Citizen Kane eller något sånt där. Ja, men kanske. Eller Fönstret mot gården, för jag vet inte när den kom. På tal om utpassionerat budskap. Mm, ja, just det. Mm. Nej, jag skulle vilja hävda att den här Bergtimmen är en lite underskattad Bergman-film generellt. Ja. Den nämns väl inte så jätteofta bland hans större filmer. Nej, alltså om man lite grann top of mind försöker tänka på vilka Bergman-filmer som garanterat är större än det här. Då, för mig ploppar Det sjunde inseglet, Fanny Alexander och Persona upp först. Ja, just det. Sen har vi Viskningar upp, Jungfrukällan. Smultronstället. Mm. Min favorit är lite grann Scener ur ett äktenskap. Just det, tv-serien, ja. 70-talet. Vad är det med den som talar till dig? Nej, men det är Bergmanska. Alltså det, han vänder och vrider på relationen på ett sätt som det nästan inte går att undvika att känna igen sig i. Ja. Där blir det ju... Alltså på något sätt handlar den här filmen lite om samma sak, kanske. Men i Sinnerhets äktenskap så är han ju spot on hela tiden. Mm. Han kommer inte... Han svarar inte på saker. Det är inte hans syfte på något sätt. Men han belyser en problematik på ett så bra sätt. Ja. Jag vet att litteraturvetaren Göran Hägg, som tyvärr gick ur tiden för ungefär ett år sedan, han skriver någonstans att Scener ur äktenskap, det är inte bara speglade tidens relationer i liksom, det svenska samhället, utan det skapade, eller den serien skapade en sorts relationsbeteenden. Jaha. Att den var så helt rätt i tiden så att man kan nästan inte säga att den avbildar verkligheten, den snarare bidrar till att skapa verkligheten. Ja, det är intressant. Trendsättare. Mm. Men den känns ju samtidigt så pass allmängiltig så att den tilltalar mig ett gäng år senare. Ja, ja. Men Bergman kanske hade en ganska modern syn på vad man kan förvänta sig av mänskliga relationer och så vidare. Mm. Och han har fått tillfälle att ägna sitt liv åt att jobba på det liksom. Nu kommer titelskärm här, varje timmen. Det är som man vänder blad i filmen. Ja. Ungefär halvvägs. Också ett intressant grepp som säkert kunde ha inspirerats av den franska nya vågen, tänker jag. Varför inte? Och nu är det då natt, eller åtminstone sen kväll i... Ja, men det där är nog natt. Det är natt. Det är som det här som är natt. Ja, men man kan liksom inte filma natt på ett annat sätt. Så man måste ha så här, mörka ner dags, eller så här, kvällsskyn. Nu är det alltså, jag tänker att man spelar på hela grejen. Att det är varje timme, dels rent faktiskt i filmen. Ja. Och det är också varje timme i dramaturgin, vilket då skulle kunna tänkas vara... psyket hos Johan. Ja, ah, okej. Okay. Bra. Så föreställer jag mig att det är så man använder sig av begreppet varje timme här. Ja, just det. Vi kan väl låta den här dialogen gå lite grann på full volym, va? Ja. Eller är det inte dags än? Inte riktigt, men här sitter de ju och verkligen njut skådis. Här tänker jag mig att man mår som allra bäst som skådis. Ja. Ah. När Max von Sydow tänder tändstickor framför ansiktet, sitter riktad mot kameran och lyses upp av tändstickan. Och Alma sitter profil i bakgrunden, lätt upplyst. Och han får liksom viskprata om sitt svårmod. Det är en väldigt sensuell scen för alla inblandade. Ja. Man kan tänka sig att Bergman var hyfsat nöjd med den här tagningen efter att... Ja, jag tror att alla inblandade är nästan otroligt nöjda. Tänk dig bara Max i det här läget. Det är här allting hände. Nu har han börjat snacka, va? Nu får vi höra. Nu här kommer begreppet vargtimmen. Den gamle kallade den vargtimmen. Det är timmen där de flesta människor dör. De flesta barnen föds. Det är nu som mardrömmarna kommer till oss. Och är vi vakna? Så är vi rädda. Så är vi rädda. Lägg märke
till att det var en tändsticka där också. Den måste sitta på den tändstickan. Ja, det är snyggt. Han brände säkert nästan bort en liten bit av fingret. Jag läste lite grann om en museiintendent som skulle gå till botten med begreppet vargtimmen. Okej. För att ta reda på var det egentligen kom ifrån. Ja. Men han kom ju inte förbi den här filmen. Nej. Så när vi döpte våran podd till vargtimmen så visste vi inte riktigt heller var det kom ifrån. Mm. Men alla man pratade med hade ju någon relation till begreppet. Mm. Men tydligen så grundare Bergman är här. Man hittade liknande begrepp i andra länder. Ja, bland annat ett franskt uttryck som lyder mellan hund och varg, som då syftade till en tid på dygnet där man har svårt att se om siluetten där borta är en hund eller en varg helt enkelt. Alltså någon form av gryningstimme också då. Men annars är det detta alltså. Då får man tillskriva Bergman det också. Ja, men bra gjort. Vi tackar så mycket för ett fint namn på vår podd. Ja. Alltså det här är ett typiskt nattligt samtal man har nu. Alltså den sortens samtal som man kanske bara har under ett fåtal gånger i sitt liv egentligen. Alltså det här när allting stämmer och saker kommer fram som man kanske inte visste att man ville prata om. Och det som Johan då berättar om för Alma, det är ju besvärliga barndomsminnen. Alltså hur han bestraffades när han var liten och hur sträng hans pappa var. Och att han brukade bli inlåst i en garderob där de sa att det fanns ett litet monster som gnagde på fötterna om man inte var snäll. Och här är Max von Sydow så bra skådis så att det blir ju nästan som ett skräckmoment i det där. Det återberättar det här återigen då. Att man kan verkligen relatera till den där fruktansvärda upplevelsen. Ja. Och han alltså etablerar någon slags monster i garderoben här. Ja, det är det ju rent konkret fråga om. Ja. Och jag kan nämna här att i Ingmar Bergmans självbiografi Laterna Magica från 1987, då skriver han en hel del om sin stränga pappa och hur han bestraffades av olika familjemedlemmar när han hade betett sig illa. Så återigen, här är det lite grann Bergmans röst som ligger som ett raster under Max von Sydows karaktärs. Ja. Röst. Jag tänker också att det där är ett sätt att etablera den plågade konstnären karaktären. Jag vet att en kollega på mitt jobb som alltid säger att nu när du har barn så vill du att det ska bli en sån här, en konstnär, så låser du in den i garderoben. Mm. Jag vet inte om man baserar det på den här filmen lite grann. Men det är väl lite den synen, i alla fall som jag har fått, att den plågade konstnären bottnar ofta i en ganska tuff uppväxt och man har saker man måste bearbeta och därför hittar man sätt att uttrycka sig och sånt där. Mm. Man kan väl vrida lite grann på det och säga att alltså den här myten om den plågade konstnären eller det plågade geniet, det är väl någon som inte är upptagen med ett mer borgerligt arbete utan har tid att grotta ner sig i sina egna sorger och bedrövelser. Som kanske inte behöver vara särskilt allvarliga för att få ta plats då i en konstnärsidentitet som lite grann snurrar på destruktivitet och självförbrännelse. Mm. Och Ingmar Bergman, han har ju såklart betraktats som en sån här typiskt plågad konstnärstyp, alltså både i efterhand och medan han var verksam. Så han hade den här Gunnar Ekelöf basken och de här grubblerierna som kommer fram i både intervjuer och i hans filmer. Mm. Så han är ju helt klart av samma skrot och kon som den här Johan då. Ja. Men ja, det har vi väl etablerat på det här laget. Ja, men det kan vara intressant att se den, när man får känslan av att Bergman verkligen kommer fram i filmen, så kan vi ju, kul att vi trycker på det. Och det är ju ett sätt att tolka fiktion som man kan kalla för ett biografiskt perspektiv. Mm. Alltså att man försöker läsa in skaparens egna funderingar och erfarenheter. Nu är det klipp här till någon sorts eller någon sorts traumatiskt minne eller något jobbigt minne vi har med här. Eller något ännu mer abstrakt, eller vad säga. Ja, just det. Eller att det här kanske inte har hänt, utan det är någon slags metafor, eller så att säga. Ja. Det är någonting, väldigt hög kontrast i bilden, väldigt starkt solsken och
suggestiv musik. Mm. Eller suggestiva ljud kan man nästan säga. Ja. Och man får den här lite surrealistiska känslan. Ja. Och Johan har ju just berättat för Alma om jobbiga saker som hände när han var barn. Mm. Och i den här scenen så ser vi Johan stå och fiska vid ett vatten. Och en liten pojke promenerar omkring här och pockar på hans uppmärksamhet. Ja. Så man behöver inte vara legitimerad psykoanalytiker för att se någonting ganska... såhär, psykologiskt betonat i den här scenen. Den här pojken verkar lite, de känner inte varandra, känns det inte som. De tittar lite frågande på varandra och lite sådär undersökande, och den här pojken beter sig lite primitivt nästan, går fram och petar och luktar i stövlarna som att han inte har... Lite apbarn eller vad? Ja, liksom inte stött på människor. Och så går han fram till karaktären och ställer sig bakom honom. Mm. Och musikens intensitet går upp ganska kraftigt och blir allt mer enerverande. Mm. Och jag gissar att, det här, så här känner karaktären Johan, att det står någon dåre här bakom mig och bara utan att göra någonting. Mm. Mm. För att tala med Pontiac. Ja. Och vi kan ju släppa den här bomben då att... den här filmen, den har då tolkats som någon sorts vampyrfilm ibland. Men en annan tolkningsmodell för den här filmen, det är då att det är någon sorts queer-grej som Bergen håller på med här. Mm. Alltså att den här filmen utforskar den typen av ämnen. Och då skulle den här scenen då vara en nyckelscen med den här unga pojken. Och, ja, det känns ju alltid vanskligt att tolka det som när det är en pojkbarn med på något sätt. Mm. I scenen. Men konstnären Johan börjar packa ihop och tänker dra härifrån, och så går pojken och lägger sig på en sten och ser väl ut som en, ja, traditionellt sett en kvinna som poserar för en målning lite grann. Ja, just det. Och konstnären Johan tittar dit och hajar till och fäste blicken med den här pojken då. Är det samma pose som hon har i Titanic när Leonardo DiCaprio skulle måla av henne? Ja, men det är nog fan. Det här upprör ju då konstnären och han blir arg på pojken. Ja, det här kan inte fortgå. Alltså den här filmen har tolkats som en gestaltning av undertryckt homosexualitet. Mm. Mm, på tal om queer. Och det finns en forskare som heter Daniel Humphrey som har skrivit en hel bok om det här, alltså temat hos Bergman. Den heter Queer Bergman: Sexuality, Gender and the European Art Cinema. Och där tar han då stadigt fasta på just den här scenen, givetvis. Den här pojken börjar bitas. Mm. Ja, om jag skulle trycka lite på vampyrtema. Ja, men jag följer det här. Ja, men... han oskadliga pojken här tillfälligt och lägger ner pojken på marken efter att ha blivit biten i halsen, notabene. Ja, precis. Mm. Och men pojken ger sig inte utan biter honom i foten också, och då blir konstnären helt vansinnig och högst brutalt dunkar in huvudet med en sten. Mm. För att få slut på eländet. Ja, det blir nästan brandlarm i huvudet på när man ska hålla alla trådar liksom särskilda och försöka säga någonting om den här scenen. Och vad den har för roll i filmen. Vi ska inte glömma att vi har liksom en dramaturgi att följa utanför den här scenen på något sätt. Det är ganska otydligt hur man kommer in på den här. Visst, men om vi tar fasta på det som Johan berättade om sina besvärliga barndomsminnen. Mm. Då kan man ju se det som händer nu som någon sorts gestaltning av att alltså konfrontera den lilla Johan. Mm. Alltså barnet han en gång var. Och här har ju då barnet sänkts ner i vattnet. Mm. Alltså under vattenytan. Så Johan trycker då tillbaka den här barndomsminnena eller de här. Precis, alltså inte konfronteras då egentligen, utan jag tänker att han begraver det på något sätt. Ja, försöker göra sig av med det. Ja, men det är ju ganska destruktiv handling att slå ihjäl sitt barndomsjag. Mm. Det rekommenderas nog sällan inom... Nej. Precis, men den tolkningen, så skulle jag nog vilja tolka den här scenen. Mm. På något sätt. Alltså, och sådär.
att barnet sen puttas ner under ytan här och försvinner. Det är... Då är det mer eller mindre borta igen. Mm. Och Johan kan andas ut. Alltså Daniel Humphrey, den här queer-forskaren, han tolkar det här snarare som att ja, men det här är Johans liksom förbjudna drift som gestaltas här. Alltså den här lilla gossen, han ligger här och poserar på ett sexuellt sätt för att locka fram Johans hemliga lustar då till eventuellt unga pojkar. Men det konfronterar Johan genom att liksom trycka tillbaka de lyfterna. Och det känns också giltig, den tolkningen, framförallt i scenen. Det kanske är lite svårare att fästa i filmen i stort. Ja. Vi får väl se lite om det kommer fler sådana trådar man kan dra i, men man kan aldrig neka en queer-tolkning i en konstfilm. Det känns ju onödigt. Ja, nej, men alltså, så länge man kan föra saker och ting i någon sorts bevisning så är det väl fritt fram att tolka precis hur man vill. Ja. Men Daniel Humphreys bok, alltså den har ju lite grann den här svagheten att han plockar från väldigt många olika Bergman-filmer och drar stora växlar på små detaljer och bortser eventuellt från stora delar av övriga filmen som såklart mycket akademisk, alltså litteraturforskning. Det kan ju bli sådär att man liksom skohonar in grejer i sammanhanget. Jag inte själv klart flyger på egen hand. Nej, men det kanske fyller en funktion i sig på något sätt, att den tolkningen finns i den här filmen. Sen kanske inte det är det huvudsakliga med filmen. Alltså kanske man inte behöver göra gällande egentligen. Nej, men alltså uppenbarligen sitter vi här och snackar på för fullt om det här perspektivet i filmen. Mm. Och ja, då har väl Daniel Humphrey i alla fall lyckats öppna våra ögon åt något håll. Ja, nu kan vi återgå lite till filmen här för vi är tillbaks i dramaturgin. Får jag bara säga en sista sak om Daniel Humphrey? Ja, gärna. Ja, okej. Ja, för Bergman skriver nämligen själv, alltså i den här bilden som jag nämnde tidigare, att varje timme handlar om en dold och starkt bevakad kluvenhet hos honom själv. Och det här tolkar då Humphrey självklart som ett uttryck för, alltså någon sorts... garderobsbögeri, kort sagt. Och Bergman ville att i den scenen så skulle både Max von Sydow och pojken vara nakna. Ja. Men vågade inte säga det till Max von Sydow. Nej. För det skulle... Det hade fått en ladett, ja, precis som kroaterna antagligen. Han var för lång. Max von Sydow var hotfull. Ja. Hade han varit nakna så hade det varit poäng till Humphrey. Ja, det hade varit 1-0, helt klart. Nu har kuratorn varit och hälsat på dem här högst kort och bjudit in dem igen, va? Mm. Och sa att det är nog bäst att ni får en pistol här så ni kan försvara er mot allt småvilt på ön. Mm. Det låter helt befängt såklart. Det är en paradox. Ja. Men karaktären Alma som har varit väldigt timid i hela filmen och vad kan man säga, passiv, tar lite plats nu för första gången, känner man ju. Ja. Hon ska älta sin svartsjuka lite grann genom att läsa upp ifrån dagboken om Johans attraktion till den här Veronica Fogla. Ja. Och samtidigt så sitter då Johan med den här nyinfodda pistolen. Mm. Och hon säger ifrån lite grann. Nu ska vi minsann läsa här. Det vill inte Johan, men nu tar hon i. Det är ett ganska konfrontativt och destruktivt sätt att lyfta den här knuten i relationen, att läsa högt i hans dagbok. Mm. Ja, det hade man inte velat ha själv i ansiktet. Inte alls. Inte alls. Vi kan gå till den ryska dramatikern Chekhov som enligt någon sorts gyllene princip har sagt att om det hänger ett gevär på väggen i akt 1 så måste det vara avlossat före slutet av akt 2. Mm. Eller något i den stilen. Jag citerar fritt ur minnet. Den här pistolen, man kan ju förvänta sig att den kommer komma till användning i filmen här. Utifrån den tumregeln. Det är en laddad pjäs i dubbel bemärkelse. Ja. Helt klart. Men, återigen, det här är en film som tar fasta på någon sorts dekonstruktion av filmmediet. Och kanske så kan man inte förvänta sig alltså dramaturgiska lagar och regler från de gamla ryssarnas tid. Nej, här. Det är inte säkert. Det vore att hoppas på för mycket eventuellt. Mm. Alltså nu börjar hon prata om att
de kan stanna här och bli ihjälslagna och sådär. Det är som att hon... Ja. Ja, men hon verkar förstå att han är utsatt för någon slags fara. Ja. Vill du ens stanna här och prata med de här spökena, säger hon ju till och med. Mm. Och ja, helt enkelt säger ifrån. Mm. Det gillar inte konstnären Johan. Och vinklar upp pistolen. Och ja, vad ska man säga om hans blick? Han ser ju trasig ut, alltså. Han ser ju... Mm. Ja, men han ser ju ganska bakis ut. Ja. Eller hur många nätter har gått här sedan han satt och dunkade i sig. Ja. Och vägrar mer eller mindre sova på nätten också. Ja. Ja, men han är i fullständig oreda. Kan man säga att Johans eventuella vansinne lite grann börjar spilla över på Alma i med den här scenen? Att han visar redan i början av filmen skisser på de här olika märkliga figurerna han har i sitt eget huvud. Och skulle det vara i hans huvud? Ja, precis. Så kan det, skulle det kunna vara ett spår som filmen egentligen handlar om? Ju. Jag tänker på kvinnan som dyker upp i trädgården. Att det skulle vara ett av hans spöken som hon får se och sådär. Ja. Och det var en tidigare dialog där hon pratade om att människor som har varit ihop väldigt länge blir lika varandra till slut. Och alltså det finns någonting... Du pratade lite om persona innan, den här sammansmältningen två personer emellan. Och sådär. Och nu avlossar han pistolen. Aha. Till ljudet av cymbaler och trumpeter i princip. Alltså det där var ju en 60-tals pistolknall. Ja, men jag tänker ändå att han vrider upp surrealismen där. Ja. Det är inte... Alltså det är metaforiskt på något sätt. Ja. För efter de här tre pistolskotten så springer Johan iväg och hamnar direkt mitt i det här slottet då, tänker vi oss i alla fall. Ja, slags... och det har ju lite grann estetiken av tysk expressionism här på ett sätt som inte hade senast vi var i det slottet och hängde och tittade på dockteater. Nej. Alltså det är... djupa skuggor, lite korridorer och någon sorts avgrund som man tittar ner i. Ja. Det känns inte riktigt realistiskt och det är såklart inte meningen, utan det bara gör inte det. Nej. I positiv märkelse, om man säger. Han springer in i en av de äldre kvinnorna. Är det... Jag vet inte om det var hon som stod i trädgården innan. Det har jag lite dålig koll på. Ja, det behöver inte vara. Men kanske att vi har missat den kopplingen. Men det är väl hon i alla fall som klängde om hans hals tidigare och försökte liksom pressa in en ros i hans mun. Ja, och hon beter sig fortfarande sådär och säger att du kan minsann hjälpa mig av med strumporna och sådär. Och hon förhandlar liksom med informationen om att hon vet att den här Veronica Fåglar, alltså hans stora attraktion på något sätt, är i huset. Så hon liksom säger att jag kan berätta vad hon är om du bara hjälper mig. Ja, kysser min fot, säger hon nu då. Ja. Det gör han ju direkt då. För att få den här informationen. Driften är satt i spel här. Ja, han har väl gett upp ett förnuftigt förhållningssätt till de saker som rör sig hans huvud, som plågar honom. Prova västra galleriet, säger hon. Det här är typiskt den här expressionismen som du är inne på. De här långa skuggorna av fönster. Mm. Och fokuset är liksom på skuggorna här. Mm. Konstnären Johan är ur bild och det är bara en lång utdragen skugga över golvet där han springer runt och letar. Här kommer en korp kraxande. Kan det vara så att fågelmannen är i närheten? Ja, det, har man kvar det minnet så kan det vara så att Erland Josefsson som dyker upp här i klippet efter den flaxande korpen skulle kunna vara den gestalten, tänker man kanske. Man kan också roa sig med att fundera över den här fågelmannen i relation till namnet Fåglar. Just det. Där finns ju någonting, och det kan ju vara, alltså, det kan vara så här blindspår som bara liknar symbolik eller liknar ett meningsfullt samband. Men, ja, som det Ella Josefsson gjorde lite gällande. Ja, det men precis. Det kanske är inget. Men även han blir någon sån där ledtråd på vägen till att hitta fram till den här Veronica Fågle. Mm. Han säger att jag visar dig vart hon är någonstans och sen kommer jag titta på allt ni gör. Mm. Det kan inte göra något för mig. Och den här slottsinredningen här är väldigt, inte grottlik, men det är kalt och
primitivt. Ja, väldigt primitivt. Det är inga möbler och ingenting på väggarna, utan det är bara så här bergvägg och trägolv i princip. Så vi tar ett... det här är fruktansvärt snyggt, så nu tänkte jag säga något annat. Men... Nej, men det här får fokusera på, för han tittar på den här Ellen Josefsson-karaktären, går iväg och sen upp på väggen. Mm. Lite grann som en fågel, så får han fotfäste på de mest otänkbara ställen. Jag tar nog lite grann och säger fladdermus där också då. Ja. Nu när han gick upp i taket också. Mm. Och säger, titta inte på mig, det är bara min svartsjuka. Ja, visst. Mm. Säger Johan. Han reagerar liksom inte. Han reagerar ju inte som om detta hände honom på riktigt. Nej. Vi tänker oss att vi är inne i hans psyke nu. Ja, det kan man gott föreställa sig. Det här upplösningen har kommit till. Ja. Och han vandrar vidare här i någon slags labyrint, känns det ju som. Och så stöter han på sina hjärnspöken helt enkelt. Mm. Och sen om någon står för specifika symboler på något sätt, det låter jag vara osagt för tillfället. Ska vi roa oss med till pressklipp från 1968? Ja, tycker du? Jürgen Schilt, din favoritskrivent på Aftonbladet. Jag återkommer att se om jag tycker det inte. Han säger så här. Någon kommer gissningsvis att tala om camp i sammanhanget, medveten eller omedveten sådan. Under alla förhållanden är det en serie grandiosa trollkonster Bergman genomför, romantiska, självsvåldiga och naturligtvis fullkomligt asociala. Mm. Det känns inte som att den var från 68, ja. Slängde man som ett camp. Jag måste säga att jag också förvånar över det, men det kanske är ett gammalt begrepp som har... Ja. Revitaliserats ganska nyligen. Ja. Jag har för mig, alltså, när du flyttade till Göteborg där 2005 och började hänga med lite så här sedd och intellektuella kurskamrater. Var det inte någon tjej då som hade camp som hon tyckte som allting var camp? Det var hennes så här nyckelsägning. Ja, det kanske stämmer. Ja. Det kommer inte jag ihåg. Nej. Nej, här är ju den tanten. Ja. Där är nu är hon tanten i vitt, klädd i svart. Om vi ska leta symboler igen då på något sätt, så är detta kanske mörkare jaget, mer hans, det dolda jaget. Ja, eller svart vi... som begravning. Oj. Nu händer grejer här. Hon tar sig hatten. Och vad händer då? Då tänker vi på hans karaktär i klipplocket. Vad händer när kvinnan tar av sig hatten? Jo, det följer ansiktet med. Mm. Och hon sopar av sig masken här som någon sorts... ja, jag vet inte vad. Jag vet inte vad, men jag tycker det är så häftigt, för då tänker man att det ska vara så här... skräckeffekt, men det var en annan kvinna i rummet pratade om att, ja, man förstår att det är lim och det, eller såhär. Mm. Hon plockar ut ögonen också sen och lägger i glas. Ja. Det är det här, sådana här saker som gör att det ändå blir en skräckfilm, tänker jag. Vi diskuterade lite för ett tag sedan här om Bergman, alltså i vilken grad Bergman själv har gjort en skräckfilm och i vilken grad vi tittar på en skräckfilm. Ja, för det där är alltså två olika saker då, om vi själva får bestämma. Ja, det tycker jag. Att en skräckfilm, ja, men det bygger lite grann på att skräckgenren finns någon sorts uppsåt hos den som gör filmen. Mm. Medan man mycket väl också kan uppfatta en film som skräckfilm utan att den är det. Mm. Alltså det här blir ju snurrigt när man börjar försöka dra gränser. Ja, men jag, vi ska akta oss för de här definitionerna. Men jag gissar att Bergmans huvudsakliga poäng med filmen är ju inte att skrämmas. Nej. Kanske. Utan det är fortfarande den här relationen i centrum. Och sen så vet jag inte om det är så att vi på något sätt efterhandskonstruerar många scener till sånt som vi känner igen från andra filmer som kommit efter den här. Mm. Alltså det återberättar och sättet han visar sina monster i sitt klippblock. Och som lite grann liknar När lammen tystnar. När ja, Clarice Starling får se hur Hannibal Lecter har stympat sina offer. Mm. Ja, alltså Bergman har haft ett väldigt stort genomslag i internationellt filmskapande. Jag vet inte om det är att säga för mycket att han har påverkat skräckgenren med den här filmen lite grann med vänsterhanden. Nej, det är, jag skulle inte ha något emot det. Nej. Ska vi gå tillbaka till Daniel Humphrey? Jag tänkte säga det. Nu är det så att den här dockteatermästaren, a.k.a. Bela Lugosi, Sveriges Bela Lugosi, och den här vampyrlika mannen säger att nu ska du träffa Veronica här, så måste jag ju sminka upp dig så du är fin. Ja. Så nu är han sminkad. Ja. Kör. Ja. Även till Humphrey. Ja, just det. För det här är också någonting han tar fasta på, att här finns det ju tydligt en queer-dimension i filmen. Att Johan här blir påsminkad som någon sorts...
ja, mer feminin variant av sig själv, eller jag vet inte vad man ska kalla det för, en transvestit det vi ser nu, men just det här att han sminkas och görs mer feminin inför det sexuella mötet då, som eventuellt är nära förestående. Nu går han genom en korridor som är full av fåglar, på väg till fåglar. Han är uppsminkad av morgonrock på sig. Jag skulle vilja, om jag får tolka lite fritt här i jämte Humphreys, så tänker jag att dockmästaren här som hade dockteater innan, det, han styr sin pjäs här lite grann och sminkar upp den här. Det är lite teatersmink också på honom. Ja, just det. Det här tydliggörande sminket som visar ansiktsuttrycken, tänker jag, tydligare. Ja, just det. Ja, den här fågelmannen. Men vad säger han? Du ser ju vad du vet, eller du ser vad du vill. Ja. Det skulle kunna spela roll, men jag vet inte vad han säger. Så nej, Humphrey tycker hur som helst att Johan har utmanats sexuellt av den här karaktären vi just såg med fågelvingar. Okay. Att han blir sminkad, det är liksom en sexuell handling på något sätt som passar i en gay-tolkning eller en queer-tolkning. Det är de två grejerna han tar fasta på. Jag kan bara få det sagt. Jag tycker att den här scenen med pojken, det är mycket starkare belägg för den tolkningen än den här påsminkningen. För den är egentligen inte den här mannen så mycket med att göra. Nej. Jag tänker snarare att de här hans hjärnspöken, och så styr de honom i allt högre utsträckning. Och det, alltså, om man ska ta det här dockteaterspåret igen då. Ja, han blir ja. Som offer för sina egna hjärnspöken i allt högre utsträckning. Ja, ja. Så det kör jag på då. De leker med honom som en liten dockteater. Marionett, ja. Och nu så kommer han i ett rum, och om vi ska göra en slags koppling till vårt bårhusavsnitt, så ligger det en kvinna precis som på ett bårhus under ett vitt lakan. Till synes död och naken på en brits. Och konstnären Johan drar bort lakanet. Och skådar då på något sätt, tänker man. Han har nått fram till sin attraktionsmål lite grann här. Och verkar nöjd. Och i Edgar Allan Poes mening så är ju hon då extra spännande för att hon är helt passiv. Alltså, det är inte jag som säger det. Nej, men jag sa det just, men jag menar att Edgar Allan Poe... Vad var det han sa? Det finns inget så spännande som en... Död, vacker kvinna. Möjligtvis ung också, jag minns inte exakt. Vi drog det här citatet ett antal gånger där i Bårhus-avsnittet. Gå för all del gärna tillbaka och lyssna. Det här är helt klart någonting uppäggande för Johan. Han smeker den här Veronica Fogler över hela kroppen från topp till tå. Närbild på en trånande hand. Precis. Ja. Och vi blir inte här förstummade av vår egen lust här, kan vi bara disclaima det igen, utan... Nej, det är inget. Den scenen känns ju mer... som säga, psykologiskt sensuell på något sätt. Alltså det är inget vältrande i den nakna kvinnokroppen riktigt sådär. Nej. Utan här är det mer att man ser att Johan men nu vaknar Veronica Fogler och skrattar, ska vi säga hånfullt? Eller nej, kanske inte. Men ivrigt. Och börjar pussa på Johan. Ja, och skrattar hon åt honom eller skrattar hon åt situationen eller åt sig själv? Eller... Det är väldigt oklart. Ja. Men hon är inte super inne på det som han är inne på. Han har den här allvarliga, tunga, liksom finala lusten. Precis, och sen så tänker jag att hon bryter, alltså hon kontrasterar hans förhoppning på något sätt, det här passiva. Ja. Det är det han vill, men sen så blir hon motsatt inte det lite grann. Hon blir ivrig och högljudd och sådär. Och så, det här är så snyggt som man tror inte är sant. Där sitter hela den här greve... härskapet uppflugna i fönster och liggandes på golvet och sådär och stirrar på honom och skrattar åt honom och humiliation, vad är det? Ja, här är det på svenska. Ja. Förödmjukelse. Förödmjukelsen är total på något sätt här. Sminket utsmetat i ansiktet och han... Alltså ifall han gick in i en... Alltså ifall han gick in i sitt innersta jag här med den här påsminkningen. Ja. Om vi tänker oss det. Och sen först blir utskrattad av sin älskarinna och sen av
ett halvdussin människor som råkar befinna sig i samma rum, då är ju det här någon sorts monumental skamupplevelse. Mm. Han kan inte tro sina ögon eller öron. Nej. Men han kommer till någon slags sans här, eller vad man nu ska kalla det. Det är nog att... det är lite, nej, men jag tänker att han har maxat ur sitt psykiska förfall här lite grann. Mm. Spegeln är sönderslagen. Mm. Och så tackar han de här människorna. Och det känns som att han har upplevt något fundamentalt här. Mm. Vilket förstärks av det här blåsinstrumentet. Ja. Och hans röst färgas ut. Och det så, hans ansikte zoomas in. Det känns som att det händer någonting där. Alltså det hit, det psykiska förfallet, om det nu det handlar om. Det hit det leder. Mm. Och det här det maxas ut. Också då kanske lite Bergman så att det är i åtrån och till kvinnokroppen. Så när det klipp tillbaka till någonting vi känner igen från den här scenen med pojken. Och vattnet där pojken flyter lite upp och ner under ytan. Nu ser man pojken där igen. Så Bergman förstärker alltså förbindelsen mellan den här sexuella skammen och den här upplevelsen med pojken som ska måste, tryckas ner under ytan. Det måste finnas en massa så här, freudianska. Ja, men alldeles säkert. Är... Det är ju en Bergman-film. Eller har du menat att det finns en sån forskningskultur kring Bergman? Ja, framförallt i relation till just den här filmen. Det slog mig nu bara att... Det känns som att det måste vara folk som vältrar sig i sådana grejer. Ja, ja. Det kan alldeles säga, säkert. Säger sig själv kanske. Alldeles säkert. Nu är vi tillbaka till någonting som hände precis i början av filmen. Nämligen det lite mer dokumentära där karaktären Alma, alltså Liv Ullmann, tittar in i kameran och berättar. Mm. Och nu har man känslan av att hon berättar efter att allting det vi har sett har hänt då. Mm. Han sköt faktiskt med pistolen och så berättar hon vad hon gjorde under den tiden vi såg vad Johan nyss gjorde. Alltså sprang runt i det här labyrintlika slottet och träffade Veronica Fogler. Men då berättade hon att han var borta några minuter och kom tillbaka och såg helt tokig ut. Mm. Och det förstärker då tolkningen att han var egentligen inte borta på slottet och rände, utan han var nog i sin egen skalle först. Mm. Sen drog han till skogs. Ja. Jag var lite grann kvar den där skamupplevelsen. Mm. Man kan bara skjuta upp lite frågor här. Alltså, hur ska denna scen tolkas? Vad är det för skam? Mm. Så här, skam i andras ögon för vad hans sexualitet går ut på. Eller insikt om vad han håller på med i andras ögon. Alltså, skäms han över vad han gör. Mm. Eventuellt mot sin fru då. Alltså, är det ett äktenskapsbrott här som är det skamliga? Eller är det själva queer-looken i sig? Ja, precis. För han blir ju inte ertappad med den lilla gossen. Nej. Den skammen hade varit mycket lättare att begripa och omedelbart fastställa. Mm. Utan, ja, det är lite öppet där. Ja, verkligen. Ja. Nej, kör du. Ja, nu var då Johan sprung till skogs och... Alma följer efter och hon hittar honom här med ärr eller sår i pannan. Kan verka allmänt omtöcknad. Mm. Och här är en ny miljö som inte har varit i tidigare filmer. Alltså det är väldigt snårigt och lummigt där de är på något sätt. Alltså det känns som att de är djupt inne i mörk skog. Vi kan ju spänna bågen lite grann och jämföra med... Dantes, den gudomliga komedin, som också är en sorts inre resa och liksom att ta tag i sina egna demoner och sina egna tillkortakommanden. För den börjar nämligen så här: till mitten hunnen på vår levnadsvandring hade jag en dunkel skog gått vilse och erat bort mig från den rätta vägen. Jäkla bra, det sammanfattar jag alltihop här. Ja, men Johan har lite grann erat bort sig från den rätta vägen. I den snåriga skogen dessutom. Ja, och det är där vi befinner oss nu. Och den här snåriga skogen, precis som hos Dante, så kan man ju då uppfatta det som att ja, men nu har man snärjt in sig i vad det nu är man upplever att man är fast i sitt negativa tänkande eller sin bristande tro på framtiden eller vad det nu kan vara. Nu står Liv då och ropar på Johan, eller Alma ska jag säga, och de här karaktärerna från slottet, eventuellt hjärnspökarna då, eller vad vi
kuratorn framförallt kommer fram till karaktären Johan och ger igen, kan man tänka sig. Ja. Han får några lavetter. Mm. Och den gamla tanten river honom och han blir, får liksom ett rejält kokstryk här. Och han blöder från halsen. Ja. Notera det, den som är tänd på vampyrer. Mm. Och så kommer Belgosi liknande fågelmannen då in i bild. Mm. Klippt i en korp. Den här är också briljant gjort. Klippteknik liksom. Ja. Inga specialeffekter, utan man klipper mellan en fågel och den här mannens ansikte. Och sen en attack och sen så blöder det från pannan. Mm. Det är sådär, man behöver inte... det är så tydligt som man förstår det utan att man går på det på något sätt. Mm. Ja, men det är ju... Alltså, i gammal film så är det ofta en lyckad gestaltning av någonting. Mm. På ett annat sätt än det är i mycket modern film. Modern film... jag har inte stora ansträngningar för att gestalta saker. I alla fall inte mainstreamfilm, utan man försöker... visa saker så realistiskt det bara är möjligt. Ja. Det blir ofta lite mer spännande när det är så här. Den här typen av gott handlag med de verktyg som står till buds. Mm, verkligen. Och Johan är ju här då både psykiskt och fysiskt nedbruten. Så han har gått vilse sig själv, irrat bort sig från den rätta vägen. Men sen har han också fått stryk av sina hjärnspöken. Mm. Mm. Och det slutar med att han försvann. Mm. Nu är hon själv här, Alma, i skogen och ser inte sin Johan längre. Nej. Och där är jag kanske... Har Johan någonsin funnits? Nej. Ta inte in den. Ja, det var bara en dröm. Mm, nej, men han har väl, det var, man såg ju vatten där i den här skogsmiljön. Han har väl sjunkit ner där och liksom plaskat runt i ett undermedvetna resten av filmen då. Medan vi går ut på en närbild på Liv Ullmann som Alma, någon tittar in i kameran och pratar vidare med åskådaren. Mm. Och vad är det hon tar upp här som jag känner igen från tidigare? Nu tar jag upp det här just relationen mellan man och kvinna, som ofta är fallet i Bergmans filmer. Mm. Att när de har varit kära till ett länge och levt länge tillsammans så blir de mer och mer lika varandra. Mm. Och man till och med kan bli mer eller mindre en och samma person. Och nu säger hon ju att kanske var det därför jag började se de här spökena. Ja. Hon gick så mycket upp i hans värld så att hon började drabbas av den. Mm. Återigen kanske lite Bergmans röst här genom Alma också. Att han påverka sina nära genom det han tvingas älta, såklart. Men då frågar hon ju sig själv också här då, skulle jag älskat honom ännu mer och kunnat avvärja den här katastrofen? Mm. Eller gav jag för mycket av mig själv till honom? Mm. Så här känns det som en fundamentala relationsfråga som man tvingas ställa sig själv. Just det. Och nu kallar hon dem till och med för människoätarna då. Mm. Var det därför de här människoätarna? Vad hon nu sa. Och ja, människätarna var den tidigare arbetstitel som jag nämnde tidigare. Ja, jag tycker det är ett bra slut det här på något sätt. Ja, lugnt och skönt. Ja, men också återigen att det slutar med, utifrån Bergmans perspektiv då, att man frågar sig egentligen vad en relation kan göra. Mm. Eller ja, vad man själv kan göra i en relation på något sätt. Ja, och vi känner igen de här tankegångarna att man ska inte ge allt för mycket av sig själv kanske, utan man måste samtidigt vara en självständig individ, annars har man ingenting att ge den andra i långa lopp och så vidare. Och nu slutar filmen med att mitt en mening mer eller mindre. Ja. Och eftertexter har vi inte, men nu är ju filmen slut och har du suttit och tittat på den här tillsammans med oss, ja, då har du ju kanske tröttnat på Bergman och ångest för idag. Mm. Men vi har väl ändå lite slutord att dra i här. Ja. Alltså det man kan konstatera det är att i den här filmen så står mänskliga relationer och psykisk sjukdom i centrum. Mm.
mer kanske än man vill när man går in i den. Liksom man letar nästan lite efter andra grejer. Mm. Men man får väl konstatera att det faktiskt är där man hamnar. Mm. Men att Bergman har gjort det på ett lite nytt sätt. Och han har lyft in saker som kanske är lite mer abstrakta eller surrealistiska, eller vad man ska säga. Mm. Han har vänt på lite fler stenar. Eller lite andra stenar kanske än man brukar göra. Och lyft in lite skräckmotiv. Alltså de här monstergestalterna, människoätarna. Någonting lite vampyrliknande. Fönster du går på det spåret. Och ifall man ska knyta tillbaka på någonting som vi nämnde tidigare, så kan man säga att tvivel är ett genomsyrande tema i den här filmen. Alltså det handlar om Almas tvivel på Johan och på deras relation. Det handlar om Johans tvivel kanske på sin egen manlighet eller sitt konstnärskap eller hur mycket han tror på den här ganska svala relationen i relation till det här härliga han har upplevt med fåglar. Med fåglar. Och sen så handlar det också om tittarens tvivel på det som vi ser. Mm. Det här är en film som inte är lätt att tolka rakt av. För det innebär att man behöver bortse från en del lösa trådar. Mm. Så man blir ju en tvivlande tittare här. Och sen är det Almas tvivel på sig själv framförallt som ringar in hela filmen nu. Mm. För det blir ju mer och mer tydligt. Inte minst med tanke på sista scenen här, att det är hennes perspektiv man har sett det ifrån. Mm. För det är, ja, hon är mer uttalat tvivlande inför relationen och sen framförallt sin egen roll i relationen. Ja. Så det är kvinnans perspektiv vi ser detta ifrån. Fast det inte känns så, hon är väldigt passiv genom hela filmen. Men det är hennes iakttagelse egentligen. Ja, det blir ganska tydligt att det är hennes perspektiv. Och vi kan väl säga att den här vargtimmen som vi just såg, det är Bergmans lite skräckanstrukna stretchning av det här motivet med den lidande konstnären. Mm. Om vi ska säga det en mening så är det det. Ja, det är det. Ja. I en relation då kanske man ska säga ett kommatecken på den meningen. Fair enough. Vi kan göra en liten inskjutning där med en tankesträck också. Och psykisk sjukdom. Och sen står Humphrey längst bak i klassrummet och ropar om queer. Mm. Och någon har på sig en vampire-tröja. Superbra sammanfattning. Ja. Hoppas ni uppskattar den här filmkvällen med oss. Vi kommer ju definitivt återkomma med fler sådana här filmkvällar. Och lyfta filmer som vi tycker förtjänar lyftas. Och som kanske är lite förbisedda eller underskattade. Eller helt enkelt filmer som betyder något lite extra för oss. Kanske filmer som man kan tolka på ett olika sätt också. Det kan vara kul. Det är faktiskt ett nyckelmoment i de här tre vi har kört nu. De är ganska öppna, oavsett vad idioten Karl-Henrik Svenstedt på Svenska Dagbladet en gång sa. Och det har jag också med att, det gör jag också att vi tycker lite mer om de här filmerna. Så det är lite där. Det säger sig självt. Man säger, hörde ni, köp en t-shirt om ni vill. Swisha in 150 pistoler till 0729099410. Skriv storlek och adress i meddelandefältet. Så kommer en sån som ett brev på posten. Vi finns på Facebook. Vi finns på Instagram. Du nämnde mejlen innan. Här har vi. Tyck till. Säg något om ni vill. Och med de orden så ber vi att få önska er en synnerligen god natt. Vargtimmen.